Du har fått plats på Härnösands magiskola. Hem Gryffindor. Hoppas du bor schyssta människor. Är det okej att han sitter? Ja, såklart. Jag heter Ludvig, vad heter du? Ja, jo, jag heter Manuel. Hej, har ni sett min katt? Nej, vi har inte sett någon katt. Ja, ja men jag är Helena. Vilka är ni? Jag är Manuel. Och jag är Ludvig. Ja, trevligt att träffas. Ja. Vilket hem blev ni till där, Ludvig? Ja, jag får också lite. Jaha, men då fick vi alla samma. Wow, den här skolan ser gammal ut. Visste ni att den är över 2000 år gammal? Nej. Kom så går vi. Välkommen till Härnösands magiskola. Tack. Jag är Dio som är lärare. Jag heter Magister Andersson. Men de kallar mig Magister. Ja, trevligt att träffas. Där är mina kompisar Heli och Ludvig. Gå till den tiden här. Okej, men tack. Vadå, vad finns där? Det är nog mest om ni inte får veta det. Ja, ah, okej. Okay. Hallå? Hallå, vakna. Vad? Ja, men jag kan inte sluta tänka på det där magistern sa. Vadå? Om det där med fjolina skogen. Vill du att vi ska gå dit? Ja, kan inte göra det. Nej, jag orkar inte. Jo, kom igen. Hallå? Nej. Kom igen. Jo, kom igen. Vad var det där? Jag vet inte. Den här skogen är jättelöst. Ja, kan vi inte gå tillbaka? Ja, jag tycker också det. Ja, jag tycker också. Det finns ingenting av skogen här. Det måste väl finnas någonstans. Men vart? Har vi kollat där inne? För några år sedan gick det en kille på den här skolan och han hette Otto. Han skulle möta en tjej som också gick på den här skolan men hon tillhörde ett annat hem. De skulle mötas utanför skogen bakom skolan eftersom att ingen skulle misstänka att de var där. Tjejen som han skulle vara med dök dock aldrig upp. Och när han stod utanför skogen så tog hans nyfikenhet över så han gick in en bit. Men efter det så kom han aldrig ut igen. Och efter det har skogen förbjudits och ingen har gått dit. Åh nej, det är där ljuden igen. Men det är ingen fara, för vi har sanningen nu. Ja, det är fortfarande läskigt. Vad är Hailey? Hon var ju här alldeles nyss. Kan vi inte gå tillbaka till skolan? Vi kan inte lämna Hailey här. Jo, det kan vi. Vi kan bara komma tillbaka då det är ljust. Men Hailey hade aldrig lämnat oss här. Okej. Det är någon bakom oss. Vem är du? Vad har du gjort med Hailey? Precis, jag ska med. Han är en trollkarl. Det betyder att han är Otto. Ja, precis. Det är Otto.